Marshas spökhistorier. Det var en gång en snäll pojke som var rädd för att dö av infektioner. Om en katt nös i närheten gick det bara ett par sekunder, så fick pojken omedelbart en hjärtinfarkt. Nu ska jag berätta för er hur förfärlig den här historien skulle visa sig att bli. Alla barnen visste att den gamla läskiga dammen i träsket var en dödsfälla som man skulle akta sig för. Dammen var i och för sig inte så stor och den var faktiskt ganska grund. Men alla flickorna var livrädda för att gå ut i den. Alla sa att det bodde lömska grodor i dammen. Blodtörstiga iglar. Och till och med ett riktigt vattenmonster. Några pojkar bestämde sig för att fånga vattenmonstret en gång för alla. De packade sina ryggsäckar och gjorde sig redo för att resa ut på äventyr. Kerska och Gerska tog med sig några gamla plankor och började bygga en flotte så att de kunde ta sig runt på den gamla läskiga dammen. Men det högljudda ljudet från deras hamrande var så högt att Siamushka blev rädd och började gråta. Banka inte så hårt! Det känns ju som att ni bankar inne i mitt huvud! Kerska och Gerska lyssnade inte på honom. De reste masten, hissade seglet och försökte fånga vinden. Och Siamushka satte sig ner, livrädd för vad som kanske skulle kunna hända, och mumlade för sig själv. Åh, så läskigt! Vi ska ut på denna hemska dammen nu. Och de kan få vattkoppor. Och det finns faktiskt en möjlighet att de kan smitta mig. Siamushka höll hårt i sin första hjälpenlåda som farmor hade lagt i hans ryggsäck om utifall att något skulle hända. Samtidigt tog Kerska och Gerska en stock som de hittade och började knuffa ut flotten från land. Detta är slutet, tänkte Siamushka. De kommer att få stelkramp av den här gamla stocken. Så Siamushka bestämde sig för att sätta på sig en mask för att skydda sin snoriga näsa och undvika stelkramp. Som tur var hade hans farmor lagt en mask i hans ryggsäck utifall att något skulle hända. Hans farmor var bra på att föreställa sig alla möjliga olyckor. Kerska och Gerska svettades, men de fortsatte att knuffa tills deras ansikten blev helt röda. Och Siamushka trodde att de hade fått 3 dagars feber. Då plockade han fram en flaska med grönt desinfektionsmedel och smörjde in hela sin kropp så att han inte skulle smittas. Kerska och Gerska började sjunga. Hej, Dubinushka och Niem. Hej, Seljona och Samma Pajot. Och med den sången knuffade pojkarna så hårt att de tappade balansen och ramlade ner i vattnet. Då fick Siamushka total panik. Han blev livrädd och så skrek han. Ah! Nu har den dumma pojken smittat mig med öden! Han plockade fram en dykadräkt som hans farmor också hade lagt i första hjälpenlådan. Kerska och Gerska kröp upp ur vattnet och skrattade som 2 spädbarn. Och då kunde de se med sina egna ögon vattenmonstret som hade på sig en dykardräkt och en ansiktsmask. Kerska och Gerska blev inte rädda. De fångade vattenmonstret och började bära iväg med det så att de kunde skrämma flickorna. Men flickorna blev inte rädda för det. De kunde se med detsamma att vattenmonstret var Siamushka. Och förresten så snarkade han väldigt högt. Hörrni, har ni träffat någon som Siamushka? De hostar, nyser och de vet allt om sjukdomar. Och de skrämmer alla barn i sin närhet med historier om hemska symptom. De gnäller och sprider rykten. Och folk blir så rädda att de springer till apoteket för att köpa massor med medicin.
Det är bättre att hålla sig långt borta från rykten. Man ska ta hand om sig själv. Man måste träna ofta och man måste sköta sin hygien. Ni måste äta mer frukt. På det sättet kan inga infektioner, inga sjukdomar, inga virus eller bakterier bli starka nog för att göra er sjuka. Det är konstigt, men människor är rädda för allt möjligt. Det är skrattretande. Det var en gång en pojke som satt på spårvagnen. Mitt emot honom satt en gammal dam och pratade högt om sig själv. Hon sa att om någon seglade ut på havet utanför bojarna eller simmade dit de inte borde simma, så plopp, plopp, kunde man glömma allt om den personen. Och efter den här ödesdigra dagen så skydde den stackars pojken vatten som pesten. Pojken tillbringade sommarlovet på en lägerskola. Problemet var att när de andra barnen simmade så satt pojken vid vattnet och stirrade djupt ner i det. Han stirrade så länge att han föreställde sig att någon i vattnet stirrade tillbaks på honom. Och pojken blev rädd för att simma. För tänk om denna någon tog tag i hans fot och drog ner honom till botten av sjön. Läskigt. Så därför blev den här pojken så rädd för vatten att han helt enkelt slutade tvätta ansiktet på morgonen. För att vara säker så slutade han tvätta händerna också innan han skulle äta något. Och till sist satte pojken ett nytt lägerrekord. Han gick halva lägertiden utan att tvätta sig. Och det ska jag säga er. Att om ett barn inte tvättar sig ordentligt så kommer det att förvandlas till något som ingen vill kännas vid. Alltså, han höll på så där ett tag. Och så började han lägga märke till att andra betedde sig konstigt omkring honom. Först såg de andra barnen honom och sprang gråtande därifrån. Sen såg läraren honom och de sprang också iväg. Bara den modiga gympaläraren stod kvar och gömde sig bakom gymnastikredskapen. Ha! Så korkat. Han trodde inte att pojken skulle hitta honom där. Stämmer, det trodde han. Hur kan man inte se en så stor och tjock man som gymnastikläraren var? Hitta dig, jag har hittat dig, försökte den lilla pojken säga. Men istället så hörde han sig själv säga nöff, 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 nöff. Gymnastikläraren skrek som en liten bebis. Och kära någon, kan någon rädda mig? Det är en varg som ser ut som en gris. Det var sant. Eftersom pojken inte hade tvättat sig hade han förvandlats till en läbbig, smutsig gris på nolltid. Problemet var bara att grisvarulven inte kunde bo på läger tillsammans med de andra vanliga barnen. Därför skickade de iväg grispojken så att han kunde bo tillsammans med djuren istället. Och då förstod han att han måste sluta vara rädd för vatten. Annars skulle han få tillbringa resten av sommarlovet med att äta äckliga matrester som vattenmelonskal. Han övervann sin fruktan. Han blundade, sprang och hoppade rakt ut i vattnet där de minsta barnen brukade bada. Och ingenting läskigt hände med honom. Så grispojken blev jätteglad och sprang till handfatet, la sitt huvud under vattenstrålen och såg sig själv i spegeln. Istället för ett gristryne hade han nu ett pojkansikte med en liten pojknäsa. Sen tog pojken en tvål och började tvåla in sina jättelabbiga grisknovar. Och oj, wow! De förvandlades till vanliga händer. Pojken började simma varje dag, tvätta ansiktet, borsta tänderna och duscha i varmt vatten. Och när lägerskolan var slut var förvandlingen från smutsig gris till en ren pojke också slut. Han slog till och med rekordet på 100 meter fjärilsim. Och när hans mamma kom till läger för att hämta honom kysste hon honom direkt på gristrynet. Nej, jag menar på hans näsa. Så
var inte rädd för vatten. Och kom ihåg när du är på en strand. Regeln för varje kvinna och varje man. Simma inte ut för långt från land. Då ska vi se. Var gömmer sig alla tecknade figurer? Vi sätter igång en utredning. Upp och ner och hit och dit. Vilken är din favorit? Mikrofonen, tryck min vän. Marsha och Björn.